kom ihåg, den här oljekatastrofen är inte regeringens ansvar. Din uppgift nu som statsminister är att utstråla lugn. Svara bara det jag har sagt att du ska svara på alla frågor så kommer det gå jättebra. Nu vet jag vad han tror ifrån. George Bush. Talet han höll innan Afghanistan-kriget. If you're not with us, you're with the terrorists. Skönheten och odjuret. Let you do this. If you're not with us, you're against us. Bring the old man. Get her. Han lånade från Disney. Det vill jag också göra. Det är ingen bra idé. Jo. Ingen bra idé alls. Vi behöver inte samma film. Lejonkungen. Nej. Hakuna Matata. Allt kommer ordna sig. Vi kan inte kommentera den här oljekatastrofen med Hakuna Matata. Du förstår att inte... Statsministern! Ursäkta, vad har statsministern för kommentar till den här oljekatastrofen som har skett? Det som har hänt idag är en fruktansvärd katastrof för hela Östersjöregionen. Men en dag som denna så vill jag att alla ska minnas att nere på botten, där är det toppen. Havet är djupt. Tack så mycket.